Hej, jag heter Henok Asmelash. Vilka person jag gillar mest? Det är väldigt många, så jag kan inte riktigt säga att det är just det en person, men jag gillar väldigt många. Om du fick vara en känd person, vem skulle du vilja vara? Vanligtvis brukar jag säga att det var mig själv, men idag så... jag vet inte. Arne Weise, det är jultid. Bortglömd kändis lite. Vad skulle du vilja ha i julklapp? Kärlek. Massvis av kärlek. Om du fick åka vart som helst i världen. Det skulle vara något varmt och det skulle vara med familj. Vänner eller något sånt där, tror jag. Jag själv skulle jag också säkert våga åka. Inte riktigt nu. God jul och gott nytt år och allt det där.